Konstiga planeten! En tokig historia. Hej fågeln Roger, vill du leka med mig? Nej, det vill jag inte. Hej, jag heter Google Longshow. Aj! Hej, jag heter Sonic. Jag heter Fredrik. Aj, jag är Fredrik. Varför funkar det inte? Nej, vad fan. Ja, jag väntar. Men varför funkar det inte? Nej, det kan inte vara möjligt. Hallå, kom och hjälpa mig någon. Min fotbollis på Ica Max funkar inte. Hörru kvinna, kom och hjälp mig. Man får aldrig fred i livet, va? Nej, men. Ja, jag vill inte höra den här snacka dig.